61 Mellan år 2000 och 2010 ökade lönerna för en yrkesgrupp 5% per år. År 2000 var medellönen för denna yrkesgruppen 25 400 kronor i månaden. Så det är ju förändringsfaktor. Och när vi har förändringsfaktor så måste vi ha exponentiell förändring. I är lika med C multiplicerar med A upphöjt till X. Så har vi 2000 är det 25 400, alltså ursprungliga. Så vårt C är 25 400. A, då har vi från 100% ökar med 5, så det blir 1,05. Och sen upphöjt till X. Det är vår modell. Så för att svara frågan i A så har vi 2007, det vill säga X är lika med 7. Så har vi Y är lika med 25 400 multiplicerat 1,05 upphöjt till 7. Jag kan ta fram min skärm där med mina räknare. Så har jag 25 400 multiplicerat med 1,05 upphöjt till 7. Ser ni att det är cirka 35 740 kronor som vi har gjort där. Så. Ska vi titta på B? Frågan i B. Ställ upp en matematisk modell som beskriver modellerna i kronor x år efter år 2000. Så har vi, jag har skrivit redan, i är lika med 25 400 multiplicerat med 1,05 upphöjt till x. Se nu då, med hur många procent ökade lönen mellan år 2000 och 2010. Så har vi i när x är lika med 25 400 multiplicerat med 1,05 upphöjt till 2010 ju. Så har vi x är 10 där. Så om vi räknar den genom att ändra. Så har vi 10. Då blir det 41 373. 74 säger vi. 41 374 kronor. Så vill ni veta så får ni skillnaden mellan det gamla värde. Så drar man det nya värde dividerat med det gamla värde. Eller skillnaden mellan de båda. Så har vi 41 374 subtraherar med 25 400. Då får vi 15 000 skillnaden. 974 dividerat med 25 400. Så dividerar vi det med 25 400. Så får vi 0,629. Och det är cirka, och det är också cirka 62,9 eller 63%.